Adam. Vad? Du, Hinken. Bos, han har svarat. Va? Ja, Nathalies plagg. Okej, okay, hur mycket skulle han ha då? 2 gånger 3 liter. 350 kronor styck. En vit, en röd. Vad driver du? Men okej, okay, vill du helt ha någon alkohol ikväll? Han kan möta oss 2 stationer. Du kommer igen till max 15. Ah, fuck it. Ja. I'll be back for you. Ses om. Hörde att Gustav skulle träffa en tjej på Östermalm. Driver du nu? Ja. Jag frågade honom, vem är det du ska träffa då? Uh-huh. Han bara, ja, nej, inga kommentarer. Ja. Sa han det? Ja. Ja, fy fan. Jag fattar inte. Okej. Okay. What's the plan? Vadå, hur menar du? Ja, men om man försöker råna oss eller något. Ja. Och jag har en fickkniv. En kniv? Sen ja. När? Ja, men jag hittade. Du hittade en kniv? Var hittar man en kniv? Ja, men skitsamma. Jag hittade en kniv. Bara hittade den bara. En kniv! Ta ner den där. Men... Det är bland folk. Vi fattar det väl själv. Vi kan inte hålla på att stå och vifta någon kniv. Skit i det nu. Vet du vad? Jag fick ett meddelande här. Okej, vi ska möta en av Boos grabbar. Okej. Okay. Ah, okej. Okay. Men på riktigt nu, om han försöker råna oss eller ta på mig. Ja. Vad gör vi då? Ja, men okej. Okay, det gör vi så här. Om något händer, då har jag kniven och så gör jag lite. Kacha, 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 kacha! Fattar du? Inte mot mig. Nej, men mot honom. Och så kutar du allt vad du kan tillbaka till festen och så ses vi där när jag är tillbaka. Låter det bra? Nej. Det låter inte alls bra. Okay. Du ska mörda en människa, ja, tänker du. Mörda och mörda. Det låter så allvarligt. Det är ju bara... Ja, men självförsvar är det ju. Självförsvar? Ja, det är helt lagligt. Men det är också olagligt att bära kniv, vet ja, men, du inte? Ja, men vem fan ska veta att jag bär kniv, Adam? Alltså... Tänk lite! Ah, ja, jag ber till gudarna nu att vi inte blir hasslade, det kan jag säga. Jävlar, var den flög! Tror du att det där är han där? Fan vet jag. Vi går bara fram. Lite gameface så. Okej, okay, men har du kniven eller? En kniv! Klart som fan jag kniven. Lägg ner den där för helvete. Är det ni som ska... Ja, alltså... Vin. Vin, alltså... Ja. Va? Vin! Alltså ni ska köpa... Vin. Ja, följ med. Hur mycket var det?
Alltså, en bib med rött och en bib med vitt. Ja, vin. Ja, men... 2 gånger 3 liter för 350 styck. Vem ser det priset? Det var han, du vet. Han på Snapchat som vi snackade med, det var ju han... Bosse? Bussplagg. Ja, okej. Jaha. Ja, det låter inte som Bosse. Kan ni visa? Absolut. Fuck. Skämtar du, Erik? Hörrni, kul grej. Den har slut på batteri. Det var kul. Men grabbar, det är inte så det funkar här i orten. Så mitt förslag till er, och det är en order, är att ni hänger med mig. Följ med. Ja, jag ser alltså du, Erik, så har den spontana skämt som du drar. Han gör så här hela tiden. Det är ju klart vi hänger med. Det är klart vi hänger med. Det här blir askul. Nu kör vi! Kom nu. Var det något problem? Det var lite oklarheter kring priset, bara. Ja, vad skulle de ha då? 3 liter vitt och 3 liter rätt. Ah, ja. Nu talar Erik 02. Ja, det är jag. Ja, det är ett gammalt namn, lång historia, jag ska inte dra hela, men när jag var liten så gick jag på Lindy Hop faktiskt, och en gång åkte vi iväg på ett läger och ja det... Tagga ner. Ja, sorry. Det här är min kompis Adam. Ja, grabbar, sätt er. Ja, det är ingen big deal det här. Det går att lösa. Ta min tårta. Jag fyller år. Jag ska festa den här ikväll. Ah, okej. Okay. Tack. Så. Vad var ni skulle ha nu då? 6 liter. En vit, en röd. 700 kronor. Mm. Det kan stämma. Vad fan gillade du om? Nej, jag ville bara dubbelkolla. Polis! Hon är jävligt lugna. En kniv! Sticker, skydda, kom igen. Det är ingen hemma! Okej. Okay. Ska vi gå tillbaka till vår fest eller? Va? Ska ni bara lämna mig? Ja, eller alltså. Hur gör med vinet? Vad fan snackar de? Hallå, ska vi betala nu eller? Ja. Eller ska vi betala sen? Vad fan, skit i vinet för i helvete. Jaha, men vi vill inte dra utan att pröjsa liksom. Vad fan, ni ska inte dra. Ni sa det här med dig. Men vadå, ska vi bara stanna här med dig? Ja! Vad fan? Vad fan, grabbar? Jag ska försöka klura ut på stället där vi kan dra det vi är säkra. Så kan vi lösa det där, okej? Okay? Men vart? Jag vet inte. Vad fan är det här? Men okej, okay. Så här gör vi. Vi kommer aldrig komma tillbaka till festen. På riktigt! Vad är det här för kille? Men vet fan inte ens vad han heter! Men käften! Käften! Han heter Boostplug! Kom ihåg det, han heter Boostplug! Nu låter mig tänka bara! På vad? Grabbar, jag vet ett ställe. Där känner några. Okej, vi går dit, betalar, gittar. Vi går tillbaka till festen. Du får japp. Det är klart om 20. Det går skitbra. Det är 30 min dit. Okej, fuck it. Det är klart om 30, men that's it. Fuck it. Kom igen nu då! Ja.
ner det här på stället? Fan vet jag, bara slappna av lite. Those plug. What brings me the honor? Lite tråkiga omständigheter. Vadå, är det något som har hänt? Du vet vad som hänt i dig. Sätt dig. Var är Alban? Ja, han är halvvägs på väg till Kaliningrad. Va? Sluta hidra. Jag skojar inte. Jag trodde väl inte att det bara var du som fick snuten efter dig. De har tagit alla Albanställen. Cityapoteket, Kulbringan, Agats sprit, Krögan, Leos Lekland, Booze Killers, Fucka ur Helt.com, Bassbringers och Booze Bangers. Ring 24 då. Vem tror du ringde polisen? Charlotte. Alltså det är hon som gäller nu. Ja, hon, bara hon och... Vad? Hon ringde mig. Du fuckar mig, Denise. Du fuckar mig. Det är en kall värld, Buss. Du måste ha lite mer stake. Du vet vilken roll du har. Du är den enda nu när Alban är borta och hon kan inte längre få tag på Alban, men hon kan få tag på dig och det kommer hon att göra. Hit, grabbar. Viktor! Gör inte så här mot mig, va? It's just good business. Bossen skickar mig. Tar inte personligt. Button, do your thing. Är du helt jävla dum i huvudet eller? Du fucking knivhugg en kille, fattar du det? Det är ditt brott! Han kanske dör! Nej, det var i benet, jag tror inte han dör. Skitsamma, jag kommer aldrig få ligga med Saga ikväll nu. Är det ditt största problem? Kan du, alltså jag är så jävla trött på att du fucking hela tiden pratar om Saga. Det finns större problem med det just nu. Större problem? Ja, vi har en jävla massa större problem. Och det är på grund av dig för vi ska gå och köpa din langarsprit. Men varför skyller du det här på mig? Det var ju du som hängde med. Ja, du är dum i huvudet. Jag skojar, det var ju du som ville bli packad. Jag räddade Boos, jag räddade fucking Boos. Jag hjälpte dig, jag hjälpte Saga också. Alltså, du ska veta en sak, jag vill verkligen bara tillbaka till den här festen. Men först har vi några problem som vi måste lösa, fattar du det? Grabbar, för jag både snuten och King 24 efter oss. Alltså, ni kommer inte tillbaka till den här festen ikväll. Och det vet ni lika väl som jag gör. Det finns inte. Du vet vad, Boos? En sak ska du ha jävla klart för. Det finns inget vi i det här. Det fanns inget jävla vi i det här. Inte förrän den där snubben knivhugg en jävel. Får jag fråga, vad är det för jävla folk du hänger med? Det är mitt fucking jobb. Det här är inget jobb. Det finns ingenting som är jobb med det här. Det är brottslighet. Och ändå kommer du och köper sprit av mig. Va? Det är du som gör mitt jobb möjligt. Allt där är skitsamma nu för att vi är alla körda. Och vi är alla i samma fucking båt.
Saga skrev. Hon undrar att jag är någonstans. Vad fan svarar jag? Skriv att vi köper sigelott, jag vet inte fan. Hur fan kunde Alban göra så här mot mig? Jag har ju för fan jobbat för honom sen jag var 10. Sen jag gick på mellanstadiet. Och det här är tacken jag får. Bli slängd som en jävla tumburk i en soptunna. Så jävla körd. Buss, det här kommer lösa sig. Det är för fan lätt för dig att säga. Jag är körd. De skjuter mig i nacken så fort de ser mig. Jag är död. Fattar du det? Jag är död. Nej! Nej! Du lever! Kom ihåg det! Du lever. Det är en metafor, din fucking Teletubby. Ja, men vad fan? Det måste ju finnas någon. Känner du inte någon som skulle kunna hjälpa oss? Jag tror inte det alltså. Alla Albans grabbar är antingen tagna av snuten eller med Hink 24 nu, så att de är borta. Så det finns ingen då? Jag kan bara en. Varför dag idag? Ja, det är väl lördag. Då kan jag ha en snubbe. Syn på ett utekök, grabbar. Ja. Varför inte? Då går vi. Boose. Välkommen. Jag trodde polisen hade tagit dig. Inte än, Dennis. Det är därför jag är här. Jag var nere hos Denise alldeles nyss och hon sålde ut mitt Ink 24. Fan vad fittigt. Så det är Ink 24 som gäller nu? Ja, det verkar så. Alban är på väg till Ryssland. Mother Russia. Vilka är dina buddies? Ett gäng kunder som hamnat i skiten också. Ink 24 efter dem med. Varför? Jag råkade... Man skulle kunna säga... knivhugga. En kille. I låret. Skulle man kunna säga. Okej. Okay. Så ni är skiten? Mm. Hur ska jag kunna hjälpa er? Ärligt talat, Dennis. Jag tror inte jag kan vara kvar i stan. From the city. Vill du att jag ska kontakta brödraskapet? Gör det du måste göra. Vi behöver transport. Vad är det här brödraskapet för något? Har du någonsin undrat hur utkrök egentligen börjar? Nej. Flaskkorsets brödraskap är en uråldrig organisation som har funnits så länge det funnits smuggelsprit och allmänna parker. Det är deras heliga uppgift att se till att varenda 12-åring som vill få en dödsfylla ska få det. Varenda park där det anordnas utekrök i världen styrs av en medlem i brödraskapet. Det är Bobby i Hyde Park, Tim i Central Park, Jean-Jacques i Versailles slottspark, Kjell i Solparken i Dubbo. Listan fortsätter. Det här är det sjukaste jag hört. Frågor på det? Mm-hmm.
Idag går det tåg från centralen 4:15. Du ska sitta på det tåget. Vart går det? Till Luleå stadspark. Jag pratade med Tord. Luleå? Det är det eller inget. Okej. Luleå tills. Jävlar. Vilken jävla kväll. Ja, jävlar. Tack. Tack för att ni var med mig ikväll. Tack Erik. Tack för att du knivhögg den här killen. Det var det minsta jag kunde göra. Ja. Jag hade kunnat döda honom. Så. Vad är det? Jag fick med den. Det är Saga som har skrivit. Okej. Okay. Vad skriver han? Festen håller på att dö. Vad fan är vinet? Ah, oh, shit. Kanske... Ja. Stick, grabbar. Dra. Jag klarar mig. Det är lugnt. Det är klart ni ska till festen. Ja, nej men grymt. Tack. Ja, farväl då, Mr. Boots. Snälla. Boots räcker. Yeah. Fan, swishade du för vinet? Fan, just det. Ja, jag måste ta hans nummer, eller? Så, Boos. Charlotte. Trevligt att äntligen få träffa dig. Face to face. Du tänkte sticka alltså? Luleå stadspark, är inte det lite under dig? Snart kommer den här pistolen riktas mot dig, Boos. Jag har vunnit. Nu är det över för dig. Jag kommer aldrig vinna, Charlotte. Letar du efter den här? Åh nej, hon har kniven! Du högg visst en av mina grabbar. Och nu är det min tur att hugga en av dina. De har ingenting med det här att göra. Gör vad du vill med mig, men rör inte dem. Du har skaffat dig lite vänner, Boos. Rör dem inte. Det bestämmer väl inte du över? Nu är det över för dig, Boos. Så små beslut som får så stora konsekvenser. Så små vägskäl som du helt enkelt valt. Fel. Nu är det jag och endast jag som styr över hinken i stan. Utan Alban finns ingen gräns för min makt. Jag skulle aldrig jobbat för dig. Du behandlar dina anställda som smuts. Vet du vad, Boos? Du kommer inte lämna den här platsen levande. Vet du vad? Jag skiter i dig. Live by the Boos, die by the Boos. Jag har ägnat mitt liv åt den här branschen och jag kan lika gärna dö åt den också. Hur vill du dö, Boos? Dränkning, förgiftning, arkebusering, hängning? Gör vad du vill. Bulten. Do your thing. Det är flaskkonstigt brödraskap.
stressen. Ciao, ciao. Helvete! Så. Jag glömde bara vinet, så det var... Det. Lycka till! Så, ja. Jag kommer! Oh, vad är det? Men Bosse, jag fattar inte varför måste du dra nu? Är inte Hink 24 borta? Det är väl över? Jag antar att det är det på något sätt, men... Jag vet inte. Jag tror jag behöver komma ifrån den här stan på något sätt. Jag behöver starta om, tror jag. Liksom hela mitt liv har jag bara... hållit på med den här skiten. Langat sprit. Jag skulle vilja leva ett hederligt liv. Att jag slipper oroa mig. Jag kanske kan börja sälja egen sprit liksom. Bos AB. Helt lagligt. Men det hade varit något. Jag
kanske till och med kan skaffa familj. Jag tror det skulle vara bra för mig. Vi kommer sakna dig i alla fall. Jag kommer sakna dig med. Du, ska vi swisha nu då? Vet ni vad ni? Kompisrabatt. 5,50. Ni har varit fina mot mig. Okej, okay, men... Ja, men swisha då? Swisha. Jag löser. Nice. Hej då, buss. Hej då, killar. Jag drar. Hörde du att Fabian hoppade av? Nej. Fan vad skit det sa samtidigt. Jag tänkte också säga det. Tja. Vad fan har ni varit? Jag ser bara en sida av dig. Räcker 500 spänn för att göra så att jag blackout. Eller ställa många frågor även fast det känns som att jag kan. Aj! Let's go! Aj! Aj! USA Day! Aj! Aj! Kan du snälla hålla om mig? Det var inte särskilt kul. Det var inte jätteroligt, kanske, i mitt tycke. Men jag föreslår att ni hänger med mig bort till mina Shonos. Fan, vi kommer bli upptäckta. Jag har inte råd med det. Kanske vi ses snart igen. Kanske vi ses snart igen. Jag kanske kommer dit när du går. Men du kanske stannar ändå. Om jag bjuder dig på. Kanske vi ses snart.